Bertil Gällivare som arbetslös för 5 år sedan. 2 år senare hade han startat Malmfältens gruvservice med 70 personer i arbete. Det är väl egentligen kanske mod eller dumdristighet. Man måste våga. Det är ju när man våndas som mest och står i ett vägskäl och tänker att ska jag våga gå på det här tåget? Ja, då tror jag man är riktigt, riktigt nära sin nästa affärsidé eller sin nästa stora inkomstkälla. Emil Färm hoppade av skolan efter 9 år och började jobba. Istället för gymnasium gick han bland annat Electrolux säljutbildning. Som 20-åring hade han redan eget säljbolag och efter en egenföretagarkarriär inom smörgås- och pizzabranschen stod Emil plötsligt i Gällivare och sökte jobb i gruvindustrin. Jag utgav mig väl aldrig för att kunna svetsa eller någonting sånt, utan jag sökte jobb som grovarbetare, att hyra ut mig själv till gruvindustrin. Jag fungerade i praktiken som en anställd, men ja, jag hyrde ut mig själv och trivdes väl ganska bra med det under en period, men sen så hamnar man ju alltid i det där att man ser möjligheter, och så att jag började titta mig om efter någon att anställa, för att efterfrågan på mina tjänster varit högre och högre och arbetsvolymen är ganska ryckig här i Malmfälten, och när det är exempelvis ett repstopp på LKAB, då kan 4 företag ringa samtidigt och vill att du ska jobba just samma vecka eller just samma dag. Snart hade Emil ett bemanningsbolag med 10 anställda, men upptäckte att det var en viss typ av jobb som hans anställda fick och såg en ny affärsinriktning. Vi fick ta de lite enklare arbetena. Vi fick ju ha, blev det exempelvis att vi skulle rengöra någonting eller plocka skräp, eller det var något annat grovjobb som deras egen fast anställda personal plockade ju förstås russinen ur kakan, och det som blev över som de inte hann med, det var ju sånt som vi fick ta. Det kände att det fanns en lucka på marknaden helt enkelt. Därför sålde Emil bemanningsdelen till världens största aktör Adecco och renodlade verksamheten på industrisanering som är MGS kärnverksamhet idag. Men en vanliga Gällivarebon förknippar nog MGS med biltvätt. Bilvårdsanläggningen här, den är ju en del av saneringsverksamheten, i och med att många av de saneringsuppdrag vi får av gruvan är ju relaterat till fordon, stora och små. Så att vi har ju möjlighet idag att gå in och ta en ganska sliten lastbilshytt och i stort sett göra den till nybilsstoft. Och Emil Färm har sin egen filosofi när det gäller rekrytering av personal. Jag tittar alltid på vilja först. Den som vill jobba, den som känner att ja, det här vill jag lära mig, ha framåtanda och liksom tåga, och den anställer jag mycket hellre och lär upp än att ta någon som är fullärd, för att det går aldrig att lära någon motivation. Och själv jobbar Emil ständigt med nya idéer. I samband med de stora investeringarna i LKAB och Aitik har han startat ett fastighetsbolag för rumsuthyrning till alla de långpendlare som nu jobbar här. Och Emil efterlyser mer entreprenörsanda i kommunen, för han ser massor av möjligheter. För vi som är entreprenörer är det väl kanske bra att vi har mindre konkurrens, men samtidigt fler entreprenörer, det föder ju alltid mer affärer, och så jag skulle ju önska att vi var betydligt fler, och jag skulle önska att folk inte var så feg, utan att man helt enkelt vågar.